Hej och välkomna till en ny video. Jag är glad. Varför är jag glad? För jag att vi ska äta ramen. Och idag har vi en speciell gäst. Ja, det får ni se. Eller ska jag berätta bara vem det är? Nej, vi får se henne snart. Oj. Snart? Ja, henne. Ja, fan. Vi ses okay. Där. Vi ses där. Ska ni smaka? Ska ni smaka bra? Jag vill ju nicka. Det finns inte någon gång du har sagt att något är äckligt. Det är trevligt. Det där var gott. Vi får se köttet. Köttet. Testa. Du är lite speciella nu, lagt glutenfri. Smaka. Vad tycker du? Bra, bra. Väldigt lätt, bra. Och där gör de i Japan. Där gör de. Vi går i också. Det låter också. Så här äter de i Korea. Men det kommer på mig. Hallå. Får du på ansiktet? Hon skyddar bara sig själv. Du skyddar bara din klänning och sen kommer du på alla. Ägget. Jag tror mycket på ägget. Ofta så kommer ägget som handled. Brother. Brother. Wow. Var den godare än den vi såg på? Nej, okej. Den var... Deras grej var bara hej. Ät då, Robin! Ja, men jag måste... Content. Att då får jag äta nu, eller? Asså, jag har ingen nöd. Filma din jävla bok. Glassen var god, men den var inte lika god som svensk mästare, jag glömde namnen. Johnny's Gelato. Äger de säkert. Men det är ju typ del av en glassbutik då. Att man får provsmaka. Ja, så vi är lite besvikna att man fick inte provsmaka på olika smaker. Ja. Men det var god glass faktiskt. Jättegod. Det var första gången jag testade baklava glass. Det var riktigt gott. Det är såhär baklava bitar och kött. Vänta, låt mig fokusera. Evelyn, vad tog du för glass? Jag tog brunt smör och karamell. Och sen så tog jag olivolja, mascarpone och vanilj. Och så fick jag en liten jordgubb också som jag ville smaka på, men hon inte lät mig smaka. Så hon bara, vill du ha en jordgubb? Jag bara, ja tack. Fick jag det. Och den var jättegod faktiskt, jordgubben. Men jag gillar att vi ger en review på glassen för ramen. Ja, jag tycker glassen var... Yes, very sad. Anyway, it got... Jättegod. Mm. Vad heter stället? Ayram. Men jag tycker fortfarande den här svenska glass är... Ja. Du borde gå dit tillsammans för att... Och så är det Johnny's Gelato. Jag tror det heter Johnny's Gelato. Alltså det låter inte som att det kommer vara bra. Nej, jag vet. Alltså... Men jag lovar dig. Det var riktigt bra. Okej. Okay. Vad var det för glass de hade där, sa du? Får du se när du äter. De har olika glasser, men det är typ smaken på glassen. Det är något annorlunda. Alltså? Det är typ som att glassen är gjort på annat sätt. På grädde typ? Nej, jag har det. Pistagen var riktigt god. Alltså, jag tror jag har fattat att jag inte gillar pistageglass. Det är kontroversiellt. Cancel! Men jag tror inte jag gillar pistageglass alltså. De är svensk mästare. Och de hade provsmak också. Det, ja! Bra, där kan man stå hur länge som helst. Och sen bara, nej tack. Jag ska gå någon annanstans, tack så mycket. Kan jag få ett servett då? Okej, vi ska köra en review på ramen. Vad hände? Nej, jag tyckte det var kul. Jag trycker på play. Vi ska köra en review på ramen nu, alltså. Jaha, du kände att det inte var den klassiska review. Nej, men såhär, typ, det var så vi sa att vi skulle göra det, så bara... Men på den här stjärnan ramen, stjärnan eller vad den heter. Jag gillade liksom sorten och sådär, men det var... Brothen var för soppig, och som jag sa tidigare, jag gillar när det är lite såsigt och sådär, att den är lite tjockare. Köttet var ingenting speciellt, det kändes lite som... lite kokt kött. Så. Jag gillar när det är flamberat och sådär, men alla har ju sina... Exakt, och alla har ju sina stilar och sånt. Och jag minns, jag sa det när vi åt också, när vi var...
när jag var i Japan och åt så fanns det de stilarna också. Mm. Den stilen av ramen som vi åt idag. Jag vet inte vad, den heter shoju. Shio var det va? Shio, ja. Shio. Men jag kan inte äta gluten typ. Jag... Varför det? Jag är ju psoriasis så jag får så. Men varför åt du den här? Han sitter och äter en strut. Men jag har inte så mycket gluten. Det här är bara gluten, skojar du? Jag trodde det var bara typ mjölk. Våffla, så jag trodde det var våffla. Våffla är mjölk, ägg och lite mjöl. Och vetemjöl? Lite. Nej. Lite. Okej, okay. Men jag visste faktiskt inte. Och glass räknas inte. Jag är på diet, men glass räknas inte för det sommar. Alltså gud, vad rolig du är. Makes sense. Men det är därför jag inte tar vanliga nudlar, för att jag gillar inte gluten. Du gillar inte gluten? Eller jag älskar gluten, men jag tål inte gluten. Är du säker? Har du varit hos en läkare? Nej, jag har, det är legit. Men då kan du inte äta det här heller också. Jag kan äta allt, det är bara att jag får. Vi ska köra en review av ramen nu, med en review av Attos glutenintolerans. Ja. Den är inte så grov, men jag märker typ när jag dricker öl, då får jag sår. Men då, alltså du vet att gluten är, du kan inte äta någon gluten för det, du kommer typ dö, eller? Nej. No. Det är kanske inte illa, så illa är det inte. Nej, men det som händer är att det börjar klias och så får jag lite sår på huvudet. Och du får psoriasis? Ja. Oj. Men det är inte så illa. Ja, men back to ramen. Ägget var sådär. Alltså, den var marinerad. Den var marinerad. Men det var inte värsta grejen. Mm, jag håller med. Jag tyckte det de gjorde var bra ändå. Alltså, de hade bara två olika ramen på sin meny. Och det är ju den stilen av ramen som är en lättare broth. Och man kände ändå verkligen, det var en kycklingbroth. Ja. Man kände ändå liksom kycklingen och det var en väldigt bra broth liksom. Men jag personligen gillar också mycket mer så här mustigare liksom soja, jag menar sojamjölks broth med lite så här kryddighet i. Ja, lite chili kanske. Och när man gör så här med feden så ska det typ, man ser det. Nu var den ganska vattnig. Den var ju soja. Ja, men det är en stil. Det är en stil som de har. Och det är en stil. Det finns ju folk som gillar det. Mm. Men den här var väldigt ren, typ. Mm. Den var väldigt så här ren ramen. Så man känner sig inte, även nu när vi har suttit och ätit. Jag åt ju massa gluten. Mm. Den är inte tung. Precis. Jag åt gluten. Och jag mår bra. Hur många Pikachus? Vi har 10 som max. Mm. Jag skulle säga 6. 6. Det är ändå bra, alltså. 6 Pikachus från dig. Hur många? Vadå, ratar du Pikachus? Ja. Det är för att han hade en Pikachu. Ja, men jag 6,5 då. Okay. 6 Pikachus och en Bulbasaur. Okej, okay. Är det den blå eller? Jag vet inte. Okej, okay, vi får söka upp det. Lek hit, det är exakt. Pikachu, Bulbasaur, blablabador. Vad heter han? Ace heter han så? Ja. Ace. En Ace också. En Ace också. Ja. Vadå, så 7,5? Okej, okay. Unknown på Evelyn. För Robin har ju, han testade inte ramen förrän vi åt första gången i London. Ja. Ramen. Så han upptäcker ramen medan vi testar och sådär. Medan vi testar, vad fint. Mm. Alltså i och för sig som asiat, jag blir så här, jag blir bara, vad har du bott? Exakt. Vem är du? Och sen... Jag backlar, vad har du ätit? Vem är den här kurdish boy som inte har ätit ramen? Som inte kan äta med pinnar. Ja, kom, jag lär dig. Jag tar dig med pinnar. Ja, just det, han kan inte äta med pinnar. Så han äter det. Ja, det var så gulligt. Och sen, jag kom på en annan idé nu, bara för att jag är så kreativ. Men jag kan göra en ram. Du var ludd. När man har skägg, då fastnar det random saker. Så. Gluten, är det din glutenintolerans? Jag kommer hitta glass. Vad sa du? Du ska göra ramen? Jag ska göra ramen hemma. Okay. Jag säger inte absolut inte att det är något bra, ja. Men jag ska göra egen. Ja. Och det brukar jag faktiskt göra ganska ofta. Gör du? Det är inte mer snabb variant.
När du menar de här paketen. Snabbnudlar. Att då jag kan också göra det. Till och med jag kan alltså. Sitt, ta handduken. Koka upp vattnet, gräslök och lite peppar. Varsågod. Hur många Pikachu? Så många Pikachu. Inga fucking dröja, bara 7 plus. Och så kommer jag att äta Attos ramen längst upp. Ja, Rabin, jag är glad. Varför är jag glad? För att vi har ätit the ramen. Vi har ätit glass. Och vi har hängt med Emily. Ramen. Det var jättetrevligt. Och likea, subscribe. Fett fucking forcerad. Likea, subscribe. Hit the bell so that you know when a new video drops. Peace! Ja, exakt så. Peace.